Välkommen till Biautor i Västerås. Där ligger vi. Mitt emot Lidl på Bäckbyområdet. Så vi går in och ser hur det ser ut. Då går vi in. Där har vi Johannes. Mycket jiggar. Spinnare. Klädesrum. Bakrummet här med elmotorer och ännu mer kläder. När jag filmar det här så är det ju vintertid, så då är det ju flytområdsdags. Så välkommen till Biautor i Västerås. På Gjutjärnsgatan i Bäckby.